Ja, då ska jag gå och hämta min dotter på dagis. Sicket regnväder vi har här idag. Det regnar väldigt mycket nu när man hämtar dottern på dagis. Och jag har med hennes paraply här. Hon vill ha det på hemvägen från när vi går hemåt. Jag skulle tappa med mitt också. Men det blev inte så. Ja, det var inte så roligt. Jag hade nästan tid att jag skulle vara ute med min dotter idag. Men det vädret vill väl inte riktigt att vi ska vara ute och leka på lekplats just nu. Även om det finns regnkläder så är det inte jätteroligt att leka ute i regnet. Ja, men nu är jag nära dagiset här. Så att jag får väl avsluta den här lilla vloguppdateringen. Så, då har jag hämtat dottern på dagis. Ja, mamma klämte en annan dag. Så nu är vi på väg hem här. Och det regnar fortfarande. Ja, jag har gått idag. Ja. Ska vi springa? Ja. Okej. Skulle jag springa? Vinner man det? Jag tror du vinner. Jag vinner längst ner som vi vinner. Ja. Ja, det är en bit. Ja, kom då. Eller ska vi gå ner här? Ska vi gå ner där? Jag vinner inte, känner jag. Just nu. Det är vattenpölar här. Välkommen till Inga. Jag vill springa, pappa. Ja, visst. Spring. Det är röda dörren. Ja. Ja, kom då. Springer vi. Tack för att ni tittade på den här videon och glöm inte att ge den här videon en stor tumme upp och glöm inte att prenumerera på min kanal, så ses vi i nästa video.